Hej, Jesper Röndahl här. Jag skulle vilja rekommendera två föreställningar, för det får jag, tror jag. Public service anställd borde kanske inte göra reklam, skit i det. Men det är till exempel Josefin Johanssons föreställning Tjejgrejer. Det kan bli bra grejer, tror jag. Och sen också Höstjackan med Thomas Högblom och Kringlan Svensson klockan 9 på fredagen där också. Så de två kommer bli bra. Och så jättemånga andra föreställningar också kommer också bli bra. Såklart måste jag säga, för att jag är public service anställd. Då får man inte göra reklam, så att jag borde sluta nu. Vi ses där. Hej då!